sista programmet. Vi hade velat se mer av dig. Nej, inte av mig. Vi... Men hela familjen. Hela familjen, typ. När vi var med och övade. När vi övade på stranden, när vi såg hela, vi kom där, så var det så här värsta. När vi gick till bron och såg allting. Jättefint. Alltså i själva... I Venedig, där med vattnet. Hela stan. När på kvällen, när de där människorna bara... Bonanotte, eller var det Bonanotte, alltså de sa. Jättemysigt. Buongiorno, eller var de bara... Så här, för när vi skulle... Och typ... Efterfesten. Efterfesten. Hade varit jättemysigt. Och synd att alla... Alltså att ingen fick se det mysiga. Det var så otroligt mysigt och fint. Och ni sjöng alla. Ja, alla var där. Ja, vi sjöng och allting. Det var jättefint. Vi sjöng... När Matte sjöng, ja. Han bara var jättebra. Matteus sjöng och det var opera. Det var jättefint. Det var Sound of Music. Men bara allting där... Stämningen, magin. Men det sen... Då har du haft mer också när... Alltså kontakt med bilen komma där och öppnas. Ja, bilen flottar. Alltså jag menar, alltså det blir som så här, bilen öppnas så kommer ut så här. Går ut, fin. Nu kommer det som att jag bara skakar hand, fast det var bra ändå. Men det, då, var... det är inte sista gången de har sett. Nej, men det var... Vi kan få uppträda kanske någon annan gång. Och så var det roligt. Va? Jag menar, om det var du... lite för länge på dig då. Ja. Förlåt. Men det var inte jag vill du, inte det. Det var roligt. Andra människor kanske tyckte. Ja, men nu såg jag en rolig flicka som hade fått sin mormor i en svår hjärtinfarkt och var jätteledsen och orolig och allting. Och så mejlade hon mig nu och sa att hon såg mig i den där galna Pippi-peruken och då kände hon att sin oro, den glömdes bort. Och då blir man ju glad. Ja, va? Då blir det bra. Ja, då kändes det roligt i alla fall. Vadå, man ska få vara lite galen också. Men man kan inte hjälpa om de... Om det blir för mycket. Det är inte vi som klipper. Nej. Jag menar. Men allt var bra. Ja, det var bra. Det var kul. Det var ändå, ja, men nu är det sista programmet. Så att, jag menar, nu säger vi, får vi hoppas att vi måste komma någon annanstans och få träffa alla mysiga människor igen. Ja. Vi får se vad det blir. Någonting blir det. Ja. Jag ville att de ändå skulle visa mer av hela familjen när vi var där. Uppträdde. Ja, uppträdde vi liksom familjen var där. Tjena, Pustra. Och den här känslan av hela samhörigheten med hela familjen. Tycker jag de kunde ha haft med också. Hej då! Hej då!